Okej, okay. Är jag då? Yeah! Varför är det bara jag som healar? Nej! Det där var elakt! Vad hände? Jag slösade en och nu... Fan, nu ser jag en buff gjord här. Men fan, jävla stealth åk. Åh, det är en handbom. Ja, vad är det där handen åk? Jag har handbom. Åh, kärp är snyggt här. Fan, det ser ut som jag spottar dem. Nej. Han healar! Han var styr. Oh, han dog. Nej, han är inte död, han är inte. Eller fejkar ni? Fan, jag är frisad. Han har ice veins. Nej, jag tror jag. Det är lugnt. Nice. Ja, det är lite manligt. Asså. Det är en mage att vi typ slått sig med på mig. Han vill fan inte dö. Kom ihåg att draka. Nej grabbar, vi fortsätter. Och fy fan vad lösa skiten. Nej grabbar, vi ska gå i iskallt. Nej fan, det är inte så bra. Det är ju folk där framme. Ja fan, nu kör vi. Nu kör vi mer än. Jag är på en morfar basen. Ja, nej. Det är en priest. Vi tar honom. Nej, bitch. Jävlar. Nej, vi får göra det. Jag får priest. Han går inte ner. Jobbiga djur. Okej, och han tar till och stryker. Så jävla hårt. Ja. Det står mig. Vad draka så fint. Nej, det försvann! Jag är fortfarande draken. Nej! Att kalla den här idioten, han dör. Det är fan en jävla position. Haha, ja. Nej, vänta. Stå still nu, stå still, stå still. Nej, där är en. Åh, den är väl 70 pvp. Han ska jag döda. Fy fan. Här, hunter. Här kommer Rogue. Oh, 26, en till. Ja! Ah, mage bakom oss, mage bakom oss. Mage att du kan stryka bakom oss. Ja, det är jag älskar slöjnande. Vad freaket för fan. Silas han. Oj, så är det svårt. Ska vi stick in Orgrimmar, ska vi stå här? Vi står här. Fan, det kommer alla bara dö. Slapp dig in i Orgrimmar. Oh, Rogue! Ta hem. Det är han som är avslag level. Ja, det är han level 56. Ja. Jävla pjodda. Ja, nu är det här dött. Det är fler då. Fan, det var en range. Jag kan inte nå dem. Jag tar dem igen. Jaha, Polymorph. Yes! Jag vet inte vem som säger det, så tyvärr. Han kyl då? Ja, det var ju lönt. Vi står här framför honom. Jävlar, här kommer jag som pirat. Ah! Så skulle jag hjälpa till. Ah! Han dödade mig! Du har bubblan om du vill ta bort den. Oh, Roger! Där är han. Det är kul. Han blir dödad av en pirat här. Ah, shit! Mage här. Moget. Nej, jag bra man! Oh yeah, jag är 200 här. Han är priest då. Priest med här. Vänta, jag skrattar honom. Nej, det kommer dö mina. Nej, han dog inte. Jävla fjol. Shit, det var bullshit. Fan, jag attackerar en gris. Det är mycket honor. De är gratis också. Ja, mycket roligare än Bejas. Ja, rätt svårt att... Svårt och svårt. Jag tycker vi kör över dem. Oj,
Nu börjar det komma också så här, någon som är utsatt. Nu ska det bli skoj, Latch Alive. Jävla, får vi byta gear här? Väldigt. Ah, det får jag med! Jag vet inte vad vi kombar. Nej! Han är du! Håll det, vad blir det många? Ja. Jävlar, fan jävlar, om jag får den på mig. Fan, ska vi inte ens, jag vet. Ta han. Ta den här konstiga frostmen. Jag står på däckhåll. Han dör. Fan, jag ska överleva. Så nära. Jag lever fortfarande, så jag är awesome. Vad går då? Fuck yeah. Oj, jag går inte och lever. Jag vill inte gå sist. Oj, det är fortfarande några frågor som blir så här. Här får jag plats. Det är sexigt. Jag är på köpen. Nej. Jag är så jävla pundrad av mig. Jag var fitchad och pundrad på mig. Jag är inte shit, du jag står fortfarande. Och det är lugnt. Det är lugnt. Alltså de sabbar i ledet, vad fan gör de det för? Jag har lugnt. Och jag sticker ju på en vissa redan, alltså, seriöst. Kukstugare. Rogue-jäven. Ja, men det är lugnt. Oja! Vadå? Oja! Om det är så. Hjälp mig snälla någon, kan de bara knulla Rogan bakom mig? Det är en tjej. Men alltså om ni hade hållit ledet så hade det inte hänt. Alltså, så lätt är det alltså. Det är det eget spel. Alltså, han sappar mig igen. Ska bara vara ha konsekvenser? Ja. Alltså, det är en tjej som är på mig om ni vill ta chansen. Du vet att hon är tjej. Hon är riktigt söt för din... Jag frappsätter, så jag ska sätta till den låten Devil feels good to be a gangster. Men jävla skitkär, de finns som man. Börnar mig också. Snälla, kan de bara komma och hjälpa mig? Ja, men du har jättemånga på dig. Jag kan inte se vad du är. Du linjer ju olyckor här, du kan inte hjälpa dig. Hjälp mig! Det är så hjälp, jag kommer helt ärligt falla 100 guld. Jag 100 guld. Nej. Åh, kolla vilken billig jävel. Okej, om jag säger så här, jag har 15,000 guld, jag vill ge bort allting, för jag blir räddad. Okej, men då, jag får ni ingenting. Jag ska säga Simon som har fått det. Ja, hej. Tack till vad ni jävla gjort, du kommer rädda mig. Jag faller in med dem. Nej, jag är det. Alltså, du är healer, du kan bara heala mig. Jag har ingen mana på mana. Jag har en mana börna mig. Sätt upp dig. Synkul. Jag fear och sånt i. Ja, kom igen, gällar till. Ja, det var du. Hjälp mig då! Så, tack äntligen som du fuckar henne. Oj. Fan vad långt bort du var. Jag försöker tajta runt en jävel. Fan, vi borde börja gå dit i RPH. Jag gör ju det nu, Södla. Vad fan är det därför jag går så långsamt? Jag är stoat i helvete. Jag är MC. Vad fan? Kan någon komma och hjälpa mig också? Jag är ju här. Ja, men inte du. Du gör ingen skuldsäver. Alltså, jag bara väntar att bli tillbaka, liksom. Okej. Ja, just det. Nej, du lämnar mig inte. Kom igen, lämna mig inte. Det är en mindcontroller. Mindcontroller var ju ljuden. Jäveln bryter ledet. Han bryter ledet. Han har mindcontroller. Jag får det fortfarande ett på dig. Simon. Ja, vad är det? Hitta dig, kom och hjälp mig. Vad är det? Kolla på kartan, jag vill ge packa dem i Rogue Air. Vad fan? Jag kommer på. Nej, du sabbar ledet.